Paketöppnartider. Kan inte vara fel, vi har lite snabbhål. Vet ni vad det här är? Det här är en fransk våffla ifrån Forsa i Uppsala, alltså Forsa Hembageri. Stans, de och Günterska, samma ägare, stans bästa bageri, stans bästa personal, har ju vunnit mängder med priser, typ så här, årets unga konditor, ja, you name it. Det här är en fransk våffla och de gör så många gånger så jävla uselt vad det ska vara, och det är det som gör deras så perfekta, därför jag ibland inte kan låta bli att köpa en när jag liksom passerar. Det är att det är ju då en smördeg och sen så är den liksom, den är tagen till perfektion, den är penslad med sockerlag för, utgår ifrån när den kommer ut, och sen så är det liksom lite socker över den. Den blir liksom karamellig, den är frasig rakt igenom, den är så här mörk och då smakar den verkligen karamell, och sen så är det en smörkräm emellan. Det här innebär ju en halvtimme extra på löpbandet ikväll. Det är så värt det. Ni som såg för några dagar sedan så har jag fått hem en massa såna här lådor med 24 hour meal. Det här är ju svenska militärens mat numera. Den här gamla guldburken som en annan åt dem gjorde värnplikten, den duger tydligen inte längre. Men de här grejen är så att jag använder de här på fjället. Jag tänker göra en test utav dem så fort som möjligt. Vi åker till landet här om någon dag. Och då ska vi checka oss igenom några såna här och liksom se, ja, hur de smakar helt enkelt. Jag har inte provat alla sorter tidigare. Min tanke är att jag har beställt hem en massa så att folk kan beställa av mig ifall ni blir sugna. De här är ganska svåra att få tag i, just de här ute i butiker och så. Men här är en dygnsranson, 3 rätter, 3600 kalorier. Ja, inte så dumt. En del är frystorkat, frukosten, och resten är så kallade våt konserv, alltså. Det innebär att man kan äta dem kalla, eller så bara värmer man på dem i speciella såna här värmefickor. Men vi tar allt det senare. Här var man ju nojig. Paket, inte handskriven lapp på och ingen avsändare. Så den här är röntgad, den är sniffad på en massa... Ja, nej, skitsamma. Här i ligger det någonting väldigt spännande. Vi har ju pratat om min förkärlek för tonics tidigare. Det här är en bitter. Alltså någonting som är gott att ha i till exempel om man gör en old fashion. Ja, men kolla. Åh, vad snyggt. Det här är en så kallad chokladbitter. Den har alltså lite chokladton i sig. Daniel som gör de här har ju för avsikt att sälja de här på Systembolaget i framtiden. Nu håller han på att testa sig fram. Det är coolt för det är mina vaniljstänger i de här. Så den här åker ut på landet. Ska vi testa och göra någon så här sjukt svår old fashion på med lite chokladnyanser. Hej, jag heter Filip. Jag är 11 år från Kungsör. Jag undrar om du vill testa min egen marinad. Grymt, Filip! Tack som tusan. Den här har jag ju haft i kylen sedan den kom. Bara för att marinad ska helst förvaras i kylen. Den här ska vi testa i helgen. Tusen tack. Det är peppar, salt, chili, soja, lite kryddor. Ja, tusen tack. Det här ska bli kul att prova. PR-kartongen, va? Vi börjar kunna det här. Hej Johan, jag vill med denna fina lök säga tack för alla roliga och inspirerade videos du gör. Danne från Örebro. Purjolök är aldrig fel. Det är grymt ju. Jag älskar just att folk skickar purjolökar som en tecken på så här appreciation. Det här luktar bok. Enkel god mat. Olle T. Selton. Kalvtartar. Spalla med persika. Kaninterrin. Fritto. Broccoli med citron och sardeller. Tack för den här. Det här åker ut på landet. Det här kan vara bra att ha när man liksom improviserar ihop någon schysst lunch. Bok igen. Glassbok. Elisabeth Johansson är en av Sveriges bästa konditorer. Vi ser henne i tv ibland. Hon är känd för att vara sjukt duktig på lakrits och generellt bara en kickass konditor. Släpper ju böcker på löpande band. Här är en glassbok. Glass är alltid gott. Tack så mycket. Man vet liksom att det är kvalitet när hon gör någonting. Det är det som, jag behöver inte ens bläddra i den. Jag vet att den kommer vara. Hej, kolla här. Svart inplastat paket från Polen. Ja, jag vet. Blickarna man får när man hämtar ut sånt här. Hej. Det här är polska militärens ransoner. Det är alltså meals ready to eat, full day package på skönt natoistiskt engelska också. Te, salt, meat canned food, meat pate, crisp bread, fruit bar, fruit jam, condensed milk och pork shoulder and rice vegetables, crisp bread, special hard biscuits, instant soup, flameless ration heater och water sachet. Ja, men kolla. Fett. Det här blir också ute i naturen att testa. Ransonerna, både de svenska och de polska, har jag köpt. Resten har jag fått skicka till mig, värt att veta. Hörrni, det här var en snabbhål, bara för att det är så soligt ute och jag vill ut. Och det kommer massa köksutrustningshål nästa vecka.
Men innan dess så ut på landet och så ska vi grilla massa i helgen och jag vet inte vad som händer riktigt, det blir spännande. Det kommer hamburgerfilm i någon kort. Tyckte du det här var bra och vill se mer såna här hål-uppvisningsgrejer så tycker jag att gärna på like. Vill du skicka något till mig så kan du skicka ett mail till mig. Det finns en, mina kontaktuppgifter finns på about-sidan här på YouTube. Nej, jag har inte fått något konstigt vilket har gjort att jag varit tvungen att ta bort adressen. Jag tänker bara att det är också ett smidigt sätt att lösa det på och om du inte redan prenumererar så gör det.